Då ska jag ta och lösa den här ekvationen. Här kan jag göra på lite olika sätt. Jag har 3 multiplicerat med den här parentesen. Det jag kan börja med att göra det är faktiskt att dela båda sidorna med 3. Eftersom jag gånger 3 här och delat med 3 så kommer de två att ta ut varandra. Och här tre delat med 3, det kan jag tänka som 3 upphöjt till 1. Och Då kan jag använda potenslagarna som säger det här att A upphöjt till en exponent X delat med samma bas upphöjt till en annan exponent är detsamma som A upphöjt till täljarens exponent här minus nämnarens exponent som är Y. Så det jag har här då är att jag har 3 upphöjt till X plus 3 upphöjt till X plus 3 upphöjt till X Lika med 3 upphöjt till den exponenten då. 35 minus 1. Så det här blir 34. Så du kan skriva här 3 upphöjt till 34 där. Och här har jag tre stycken 3 upphöjt till x. Och det kan jag skriva som 3 gånger. 3 upphöjt till x. Sådär. Och 3. Det är detsamma som 3 upphöjt till 1. Och då kan jag använda en potenslag a upphöjt till x gånger a upphöjt till y som är detsamma som a upphöjt till x plus y. Så jag kan addera de här två med varandra så jag får 3 upphöjt till x plus 1 är lika med 3 upphöjt till 34. Och Om nu 3 upphöjt till någonting är detsamma som 3 upphöjt till 34 ja då måste de här båda exponenterna vara lika stora. Så x plus 1 måste vara lika med 34. Så jag tar minus 1 här, minus 1. Och då får jag att x är lika med 34 minus 1 som är 33.